får säga god morgon då. 11 januari ska jag göra två dubbelmackor, tänkte jag, med stekteg på. Då, så jag ska steka de här, klockan är snart 8 här. Då, så att, nu ska jag duscha. Så ska jag koka lite kaffe här nu. Då, så att, jag ska göra lite äppelcidervinäger. Det ska vara väldigt bra då. Så att, ja, så att jag ska ta stekäggen då. Så att, måste få någonting i mig på. Så att, jag har ätit frukt här innan jag tog medicinen. Så, där, så att, hej så länge. Det är lite ögonblick så lite breaka bara. Åh. Ja, då ska vi se. Nu steker jag i alla fall då. Så ska vi se. Åh, jag tar bara lite grillkrydda på här. Så det får räcka. Så ska jag vända på den där. Så ska vi se. Det blir nog bra. Nu då. Oj, ursäkta. Det går lite. Jag måste steka dem så att inte det. Så att den gulan blir så. Det får inte. Måste bli fast. Så annars blir. Det blir lite dumt att man ska ta ha dem, men man kan alltså bli massa rinn i vägkul ändå, så det blir inte så kul då. Kaffet håller på, kaffevatten får koka upp där nu då. Men jag tror att det blir bra det där. Också med. Jag kanske ska ta lite vitpeppar på den här sidan bara, så kan vara gott kanske. Sådär. Sopp. Fåler räcker, nu ska jag ha lite ostmackor till sen bredvid. Det är någon ostmack sen. Vill man ta ost emellan också då, så det blir sådana här väldigt bra. Ja, det luktar gott med stekägg. Och det här på att koka där. Så att det är snabbt låt att kasta igenom plattan på den. Bara lite ström där. Koka upp fot där när man har lock på också då, så att det. Oj, det gick fot där. Oj. Åh, oh, sådär, ska vi se. Det gick snabbt där, ska vi se. Så man kan vända dem igen lite grann kanske då. Ja, det får gå 13 det här. Årlig. Sådär, så ser jag. Ja, men det blir en bra frukost. Två sådana här äggmackor då. Dubbelsmak och så med det här brödet tänkte jag då. Med det här då, ska se. Den där. Håller på att stänga av där och så. Se på den här spärren där. Ja, ett ögonblick. Ja, då ska vi se här om jag kan ta. Ja, så här. Fylla på lite vatten. Det är väl lite pulverkaffe då. Så jag ser där. Nu har inte jag varken grädde eller mjölk till här nu. Så det blir svart kaffe här då istället. Men det får väl gå. Det är inte så mycket att göra det mot. Då ska vi se. Ja, nu kanske det har. Det här händer lite socker här kanske. Åh. Och att jag har gått just bara. Ja, jag ska sticka lite till bara så. Och det. Luga sen då. Så där satt jag hem. Ja, då har jag tagit lite smör bara på ena sidan bara så. Det tycker jag har gott av smöret faktiskt. Det är liksom en viss smak på. Just på smör. Så det är godare. Det är liksom en särskilt god smak på smör. Så där satt det. Men ofta sådana här steker där så får det bli sån där mat och bakmangrejen då, så att nu ska vi se här då vad blir nästa steg då, lite ost kanske. Jag brukar köra med Nikas hushållsost. Jag brukar köpa den här stora på en gång, jag tycker det, då räcker det länge. Ja, nu har jag räknat ganska länge faktiskt, att jag räcker nog, så vill nog räcka några dagar till att jag får lite pengar sådär. Nu ska vi se, nu ska jag göra så här tänkte jag då, så får jag lägga, så smälter den här osten lite grann på det där, blir nog, nu kommer det vara ganska varmt förstås. Men nu har vi nog, ska se den där. Så där, så tar jag en ägget här då, så får jag ta andra ägget här borta då, får se. Så, hej. Så, nu. Det blir nästan lite känsla av hamburgare där, men så tänkte jag att jag gör så här då, så att jag tar två stycken så osten får smälta här då i det varma ägget, tänkte jag då. Tror jag blir gott. Nu har jag bara grillkrydda och vitpeppar på det här, så får jag ta den så här då. Så där tror jag kanske kan bli någonting. Puff. Ja, men det här blir väl en det där har jag aldrig provat att gjort så här, för det är det första gången så här, så att ja, så att ja, bara skölja stekpannan bara, så att så diskar jag lilla, så att ja, då har jag diskat där lite, så att så ska jag ta och sätta mig in det där, tänkte jag då ta kaffet med mig och de där ostmackorna så här då, så att jag tror att det blir bra. Jag tog fram kaffe också, om jag hoppar över det nu då, så att jag tar så här för att räcka det. Ja, då ska vi se då. Här kaffet här och sen ska jag kolla lite på nyheterna, tänkte jag då innan. Jag har några minuter på mig här nu då, så att jag har fått till två stycken dubbelmackor. Man kan ha fått svalna lite grann nu då.
Hur det ska vara varmt när man steker dem där så att basarna skål tar i sådär perfekt. Så att de sitter in här så kollar på nyheterna nu då tänkte då. Så att jag käkar lite frukost där åt både päron och tog en stor apelsin i ordet. Sen ett par päron och så. Sen åt jag lite jordnöt också, sån där kavatte. Jag sväller ner medicinerna och sådana där dosruller där liksom. Sån gammal metin så att jag. Så nu känns det lite bättre i benet så här. Man får liksom. Sen drack jag äppelcidervinäger nu också då, så att jag tror att det bara så sådana tjottis där på jobbet då, så att man vinäger då, sådana vitt vinäger då tydligen då, tog bort döda bakterier så att jag tyckte det var liksom var bra då. Så det kanske är bra för mig att dricka vinäger så att jag liksom ja blir en bra grej för liksom när man har benstås så där kanske läker bättre då kanske, jag hoppas det. Så brukar jag äta lite vitlök och gullök och sånt också då. Röd paprika skulle vara bra så att. Men nu ska jag äta lite frukost och sätta på nyheterna på mobilen så att jag hoppas att ni tyckte att den här lilla frukostvideon var kul. Avsluta med äggmackorna här då. Så ha en bra dag allihopa, ha det bäst. Hej hej. Vad är de jag tror på själva?